Någonting för oss i nuläget okänt har exploderat i eller intill ett trapphus i ett flerfamiljshus här bakom oss i Huvudsta. Finns det några uppgifter om skadade? Vi har inga uppgifter om skadade personer och vi undersöker intensivt nu vad det är som kan ha sprängts, vem som kan ha gjort det och varför det är gjort. Har ni någon misstänkt? Nej, inte i nuläget. Ingen frihetsberövad? Ingen frihetsberövad, ingen misstänkt.